Med tanke på hur många utbrända människor det finns idag så behövs det en kurs i hållfasthetslära för människan. Jag har skrivit en sån bok. Och kring den har jag en 20-veckors kurs här på verkstadens hemsida. Hållfasthetslära är en teknisk vetenskap som bland annat beskriver deformation av kroppar. Utbildning i hållfasthetslära omfattar bland annat analys, belastningsslag, påkänningar och spänningstillstånd. Målet är en säker konstruktion. Hållfasthetsläran vimlar av formler. Och det finns formler även för människans hållfasthet. Man kan säga att människans hållfasthet ökar med det sociala stödet man har och den träning man har att klara av situationer som man tidigare inte har erfarenhet av. Hållfastheten minskar av stress och av tidigare obearbetade kriser och om man är en så kallad belastad person med andra problem, kanske sjukdom i familjen, ekonomiska problem eller relationsproblem. En produkt som ställer stora krav på hållfasthet och säkerhet är bilen. Ett bilbatteri kan man ladda upp. I bästa fall kan man snabbladda det. Men ofta behöver man längre tids laddning. Och när det blivit ordentligt nedkört så går det inte längre att ladda det. Om man kör sitt mänskliga batteri utan regelbunden laddning går det till slut inte att ladda. Växellådan är till för att man ska kunna växla tempo. Människor behöver lära sig att växla tempo och regelbundet använda parkeringsläget. Styrinrättningen är helt nödvändig för att hålla bilen på vägen så att man kommer dit man vill. Människor skulle också behöva en styrinrättning som hjälper dem att komma dit de vill. För att fordonet ska gå att styra rakt fram behöver hjulen balanseras. Även en minsta obalans i däcken försämrar både körupplevelsen och väghållningen. Människor kör ofta tusentals mil med kraftig obalans. För en bil innebär det att däcken slits ner och måste bytas. För en människa innebär det att hon slits ner men inte kan bytas. Ett serviceprotokoll innehåller 50 olika punkter man går igenom och kontrollerar. Man byter olja och fyller på bromsvätska och byter filter. Och man gör det efter 10 000, 3 000, efter 1 000, 3 000, 5 000, 7 000 och så vidare. Ända upp till 19 000 mil. Många människor har aldrig funderat över vilka behov de har som behöver tillfredsställas för att de ska må bra. När de mår dåligt beställer de tid hos doktorn och räknar med att felet ska avhjälpas så att de kan köra minst 20 000 mil till utan service eller besiktning. Det är lag på besiktning när bilen har nått 3 års ålder. Den andra besiktningen är vid 5 års ålder. Därefter besiktigas ett fordon varje år. Trots att det kan vara lika livsfarligt om en nött, utmattad och rostig människa kör vidare i den mänskliga sektorn krävs ingen som helst besiktning. Stress är enligt hållfasthetsläraren den kraft eller summan av de krafter som till slut får materialet eller konstruktionen att brista. Stresståligheten beskriver hur stora påfrestningar materialet tål i form av till exempel nötning, friktion, tyngd eller svängningar. Stress i mänskliga sammanhang är gaspådraget i organismen. Många människor kör med gaspedalen i botten hela tiden utan att notera några hastighetsbegränsningar. Vägverket bygger kollisionssäkra vägar med mitträcken. Man håller trafikanterna åtskilda. Ibland borde det finnas mitträcken även mellan arbetslivet och privatlivet. Det är obligatoriskt att ha en varningstriangel i bilen. I mänskliga sammanhang borde vi utrusta oss med varningstrianglar att sätta fram när vi till exempel är på extra dåligt humör. När ett flygplan störtar, en båt sjunker, ett tåg spårar ur eller en buss kör i diket så tillsätts en haverikommission. När människor spårar ur, krockar, störtar, sjunker eller blir utbrända tillsätts inga haverikommissioner. I trafiken finns det stoppskyltar där man måste stanna för att inte drabbas av böter.
I livet och arbetslivet borde man också ha stoppskyltar med stopplikt om man inte klarar av att stanna upp och fundera över vad man håller på med. För att kunna stanna vid stoppljus behöver man ha fungerande bromsar. Människor som saknar bromsförmåga behöver byta bromsband. På kursen i hållfasthetslära är det min förhoppning att man ska få ökad kunskap om vad som finns under ens motorhuv, komma underfund med egna drivkrafter, lära sig att ladda sina batterier, lära sig att hantera styrinrättning, broms och växellåda, lära sig hur man skapar balans, få hjälp att konstruera ett serviceprogram, utveckla stötfångare och krockkuddar, kunna skapa mitträcken i problematiska relationer, lära sig att upptäcka varningstrianglar och stoppljus och få en god förarutbildning. För att säkert och miljövänligt kunna köra sig själv genom livet utan friktion, rost, krockar och utmattningsbrott.